Ja, nu står vi ju mitt emellan huvudentrén och blås på IP där vi tränade i alla år. Man har gjort ett antal matcher här inne. Det här var ju liksom borgen för VSK i många år. Jag var ju 16 eller 17 år när jag kom upp och flyttade när jag var 27, så det var ju x antal matcher där inne. Så det är fina minnen, det var en härlig arena förutom att löparbanorna var i vägen. Men den hade ju sin atmosfär och funnits där länge, så det har ju varit liksom VSKs hem i alla år. Så det är fina minnen som växer här utanför.